Välkomna hit till det här seminariet som anordnas av Musikerförbundet. Och temat är alltså, vad händer med musikindustrin utan artister och musiker? Givetvis en rätt tillspetsad rubrik. Men det är trots allt det vi ska försöka förhålla oss till. Det vill säga, vad händer med musikbranschen och konsekvenserna av den förändringen för musiker och artister? Som ni alla kanske ser så finns det några kameror här. Så att för er som inte vill vara i bild så kan ni försöka kika om ni vill sätta någon någonstans. Där seminariet streamas och kommer också gå att titta på i efterhand om ni skulle önska det. Jag heter Claes Nyberg och ska vara moderator för den här diskussionen. Vi kommer hålla på ganska prick en timme. Jag ska försöka släppa iväg några minuter innan. Det är alltid någon som har bråttom. Jag hoppas också att vi ska hinna med några frågor på slutet. Så försök klura på om det är något ni vill ställa, några frågor ni vill ställa till de som varit uppe och diskuterat. Syftet med seminariet är någonstans att vi ska beskriva läget idag när det gäller ersättning till musiker och artister. Framförallt när det gäller den nya tekniken kring streaming och vad det har fått för effekter. Och också en del tankar då som Musikerförbundet har på vilka förändringar man kanske måste göra för att det ska bli en mer hållbar situation. Det är också en förändring för det som man kanske läser tryckta på igen. Ludvig Werner från IFP har inte möjlighet att delta i den diskussionen. Så vi har fått disponera om lite. Men övriga deltagare är så som det har varit utlyst från början. Efteråt finns det möjlighet här att stanna några minuter och diskutera. Men det är ungefär en kvarts lucka till seminariet efter. Så att ni föreslår att ni flyttar bort på andra sidan baren om ni vill fortsätta diskussionen. Ungefär så. Så jag tänker att vi ska börja med ett avsnitt som man kallar det. Faktaavsnittet kanske. Lite grann så bakgrundsfakta. Ja, en slags introduktion kan man säga. En lägesbeskrivning så som utifrån er perspektiv. Så att Per Rey som är förbundsjurist på Musikerförbundet. Hoppas du har liksom guldskorna med dig. Ja. Men, absolut. De är på ABBA-museet. Ja, precis. Men varsågod så ser vi var vi hamnar. Lite grann fakta bakgrund. Okej, tack så mycket. Ja, som sagt, jag heter Per Rey, jobbar som förbundsjurist på Musikerförbundet sedan 11 år tillbaka ungefär. Innan dess jobbade jag 4 år på en advokatbyrå. Och innan dess tog jag min juristexamen. Och innan dess så känner ni säkert till att jag hade en artistkarriär tillsammans med mina två bröder. Och samlade på mig en hel del erfarenheter naturligtvis under min aktiva karriär som jag även har nytta av i min profession numera som jurist på förbundet. Förbundet har under många års tid arbetat med frågor kring den här digitala ersättningarna som vi anser vara orimliga. Och det finns även ett antal rättsfall som vi har, eller rättsprocesser som vi har drivit med anledning av det här. Jag tänkte bara, alltså det finns många aspekter att ta upp i den här biten och jag vet att för er som inte är insatta i branschen, några av er som är här, så jag, ni är det, men många kanske inte är det. Och jag ska försöka uttrycka mig på ett sätt så att det blir begripligt och jag kan naturligtvis inte ta upp alla dimensioner i det här, men någonting tänker jag ta upp och min huvudinriktning kommer att vara så småningom sättet som branschen, så att säga, musikbranschen då har agerat utan att, så att säga, föra en dialog kring den här ersättningsfrågan. Det kommer att vara mitt huvudspår. Men till att börja med så skulle jag vilja se om den här apparaten fungerar. Ja, titta. Det funkar. Streaming. Lönsamt för vem? Jag har ett exempel här. Marknaden i Sverige kan man säga är uppdelad. 90% så är det tre stora bolag som har marknaden. Det är Universal Music, det är Warner och det är Sony. Och så ser det ut i hela världen. Det har liksom blivit, förr fanns det ytterligare stora bolag men de har försvunnit undan för undan och slukats upp av de här tre kan man säga. Och i Sverige så är Universal det absolut största bolaget. Och 2006 är ett år precis när Spotify kom till kan man säga. Och då hade man en omsättning på 237 miljoner kronor från Universal. Och 2014 så var den siffran 605 miljoner
varav 82 miljoner kronor i vinst då. Och det här har liksom gått spikrakt uppåt då, kan man säga. Och man kan konstatera att 95-98% av intäkterna idag, det är streaming. Fysisk försäljning har man lagt ner helt och hållet från de stora bolagens sida. Och det här gäller Sverige? Nu talar vi Sverige. Precis. Vi talar Sverige. Och Sverige, kan jag väl nämna då i sammanhanget, är ett föregångsland vad gäller just de här bitarna. Alltså, det finns inget annat land som ligger så långt i framkant vad gäller just streaming som Sverige. Japan till exempel, som man kan tycka är ett högteknologiskt land, där är streamingen kanske 2-3% av marknadsandelen än så länge. Så det är väldigt mycket fysisk försäljning fortfarande i Japan. Tyskland tror jag att det är 50-50, och de andra nordiska länderna ligger lite efter oss. Men Sverige ligger absolut i framkant i den här biten. Av de här intäkterna som bolagen har in, Universal i det här fallet, så är en siffra jag har hört som jag inte är hundra på, men jag skriver frågetecken där, ungefär mellan 40-50% består av så kallad backkatalog, det vill säga äldre låtar som inte är purfärska, man säger, utan kanske man tänker sig Thomas Ledins gamla låtar eller Per Gessle eller you name it. Det kallas liksom backkatalog då. Och det här är ju då inspelningar som har sålts både kanske som LP och kassett en gång i tiden, och sen som CD-skivor. Och nu då så säljer man det så att säga en tredje gång. Och utan några kostnader inblandade, kan man säga. Och det naturligtvis bidrar också till att det går väldigt bra för den svenska musikbranschen just nu. Om man tittar då på, jag ska ta ett exempel här. Ja, vad tjänar en artist på streaming? Ja, det går inte att säga exakt, men på ett ungefär. 1 miljon streams då för en artist. Det innebär bolaget får 54 000 och artisten eller artistgruppen då får 6 000 kronor på ett ungefär. Och är man då en artistgrupp och det får 1 miljon streams, så säger sig själv att det här ska man ju själv betala skatt och sociala avgifter på, så att det blir inte så mycket pengar över. Man ska alltså streamas väldigt mycket för att få någon inkomst som har någon substans. Jag skulle vilja backa bandet lite grann och prata också om 2006, precis i det här skiftet som skedde när Pirate Bay var väldigt starkt och Piratpartiet växte fram. Och skälet som man angav då var att branschen hade liksom inget lagligt alternativ. Och bolagen var ganska förtvivlade, för att de har ju sett sina inkomster drastiskt sjunka. Och behövde då i det läget artister som kunde fronta gentemot Pirate Bay och andra som förespråkade så här gratis musik, att man kunde ta musik utan att betala för det. I den här vevan så kom Spotify fram, och jag tror att alla vi som var inblandade då i den här processen kände någonstans att okej, här kommer ett lagligt alternativ. Och vi visste liksom inte var kommer det här att landa någonstans. Men vad vi inte visste då var att bolagen var väldigt snabba att så att säga skaffa sig stora fördelar med den här dealarna man gjorde med Spotify, till gang för dem själva, men till men för artisterna då. Och då frågar man sig, ja, då hade ju de här inspelningarna legat ute, sålts fysiska exemplar i den här vevan. Nu skulle det in på den digitala marknaden, alla de här gamla inspelningarna. Och då frågar man sig, hur mycket dialog förde branschen med berörda artister under den här tiden, i den här omvandlingen? Svaret på den frågan är nada. Okay. Man förde ingen dialog.
Man la ut inspelningarna på nätet. Och det här trots att 2005 så införlivade man ett direktiv från EU, infosockdirektivet, som då gav artisterna en rätt att själva bestämma över när verket skulle läggas ut på nätet. Domstolar, efterföljande rättsprocesser då, där artister har sagt att vänta nu, ni har inte haft rätt att lägga ut den här musiken, har konstaterat att nej, bolagen har inte haft rätt att lägga ut de här inspelningarna på Spotify och andra digitala plattformar om man inte har reglerat det här i ett avtal. Och de flesta gamla avtalen innehöll inte några sådana regleringar. En nyligen avkunnad dom ska sägas, konstaterade att artister riskerar att bli bundna genom passivitet, det vill säga man tar emot betalning under ett antal år från streaming då, och utan att ha reagerat så blir man bunden, säger domstolen, genom passivitet av de här nya förhållandena. Så det innebär ju då att bolagen olovligen, för det sa domstolen också, att inspelningen lades ut olovligen, men att artisten sen blir bunden av passivitet blir ju från vårt perspektiv naturligtvis lite makabert. Att bolagen kan agera på det sättet och sen skratta hela vägen till banken bakom ryggen på artisten och säga haha, titta, nu har ni liksom inte reagerat, så nu får ni stå där, stå ett kast. Ingen som helst dialog i det här sammanhanget. Inga som helst tendenser från branschen att sitta ner och säga okej, här har vi en situation som vi kanske behöver diskutera kring och hitta en rimlig ersättningsnivå. Det andra som man gjorde från bolagens sida i den här omvandlingen, det var att försämra villkoren, det vill säga försämra ersättningsnivåerna för artisterna i förhållande till vad bolagen fick från tidigare fysisk försäljning. Jag har en lampa som blänker i. Kan jag göra så eller? Okej, är det okej? Och jag ska försöka förklara det här så att ni begriper. Det är inte så lätt. Tidigare så, när man sålde fysiska plattor så beräknade man på ett bruttopris, det vill säga pris till butik. Och det låg ungefär runt 100 kronor under en väldigt lång tid. Och då ska man ju ha klart för sig att bolagen i det här 100 kronorna hade ju mycket kostnader vad gäller distribution av de här fysiska LP-skivorna och CD-skivorna. Man hade kostnader för tryck av de här skivorna och hantering. Och någonstans så hade man kanske 50 kronor kvar som ett netto då. Och på det hade artisten kanske runt 10% av de 100% så att säga. Och jag ska bara peka på här att i den digitala distributionen då så beräknar man istället på ett netto. Det här har man liksom gjort helt självsvårdigt. Det är ingen dialog, ingen diskussion kring att förhållandena blir sämre för artisterna, utan det här har man bara sagt från bolagens sida att så här ser vi på det. Så här kör vi bara. Och vi har naturligtvis reagerat mot det här, men som sagt, det finns ingen som har velat lyssna på det här örat från branschens sida. Fysisk försäljning då, det innebär artistroyalty på 10% på en hundralapp då. Det är ju 10 kronor. Okay. Och bolagen har 50 kronor kvar efter netto. Och artistens förhållande till bolaget då, är någon som kan räkna ut och säga vad det blir? Hur många procent? 10 kronor på 50 kronor. 20%. Bra. Tack. Fick jag med publiken också. Det var bra. Okej. Digital distribution då, å andra sidan. Ja, då säger man så här. Nej, men numera så beräknar vi inte på ett brutto. Utan nu när vi distribuerar det här digitalt så är det netto som gäller. Och då säger bolaget så här. Ja, ni får samma royalty, säger de. Ja, samma royalty, ja, 10%, men på vad? Jo, på halva beloppet i princip. Så artistens andel i förhållande till bolaget, den är ju 10% i den digitala distributionen.
istället för 20% vid den fysiska försäljningen. Förstår ni? Ni ser sammanhanget? Okay. Ja. Ja. Alltså kostnaderna här, det är liksom distribution, lagerhållning, tryck av CD-skivor. Ungefär 50 kronor, ja. På ett ungefär. Alltså det är give or take lite grann. Men någonstans där. Okej. Okay. Och därav så kallar vi det här, den här 90-10-modellen. När vi säger nu att ja, från streamingintäkterna då, som en normal artist då, att det låg kanske tidigare på 10%. Ja, det innebär ju nu då att det bolagen får in från Spotify till exempel, så behåller man 90% och så är man 10% till de artisterna. Och det här är ju då på inspelningar, många av inspelningar som då har, så att säga, vad man har intjänat. Man har inga kostnader längre, gamla inspelningar. På nya inspelningar ska sägas, får man en lite bättre deal. Där ligger man kanske här någonstans på de nya avtalen. Men man har vägrat att föra någon dialog kring de här tidigare inspelningarna då från branschens sida. Yes, vi måste rulla på lite mot slutet. Ja, ja, det är inte så långt kvar. Den sista biten då, eller näst sista biten, det är definitionen av on-demand-begreppet som branschen också inte har fått någon dialog, där man har helt enkelt gjort sin egen tolkning och sagt att så här tycker vi att det är. Och on-demand, för er som inte vet om det, det är den här definitionen att enskilda kan få tillgång till verket, det vill säga en låt då, från en plats och vid en tidpunkt som de själva väljer. Det här var den nya lagen som kom 2005. Och då undrar man så här, jaha, om man själv bestämmer, man laddar, streamar ner en låt då, ja, då faller det under det här. Och då är det liksom normal artist-royalty som gäller. Men om det faller utanför det här begreppet, till exempel spellistor som är på Spotify, Spotify Radio, alla liknande, när man själv inte väljer en låt, ja, hur är det då? Jo, om det skulle falla utanför on-demand-begreppet, om det faller utanför on-demand, då är det kollektiv förvaltning. Då får bolagen 50%, artist och musiker får 50%. Okej, okay? Så det har ju en stor betydelse här när man tolkar det här. Bolagen har naturligtvis tolkat att det ska inte vara så här, utan de har hittat på det här begreppet near on demand, som inte finns någonstans. Det finns ingen legal definition på det här. Och om det är då on demand, så får bolaget det här 90 artist 10 då, om jag raljerar lite grann. Det kan variera, men som sagt, någonstans här, och musiker får noll. Det är inte minst viktigt. Okej? Okay? Alltså medverkande musiker som har varit med på inspelningen då. Till sist, när det gäller YouTube så har man en kampanj nu från skivbolagens sida där man har fått med sig en del artister också i det här. Där man då säger att YouTube urholkar branschen. Och det här är ju precis samma retorik som vi har använt mot bolagen då, att deras agerande här urholkar branschen på sikt, därför att de här ersättningsnivåerna finns det ingen som kan leva på. Och det kommer att urholka liksom, om inga artister eller kompositörer och så vidare som skapar innehållet kan leva på det de gör, så kommer det på sikt att naturligtvis urholka branschen. Men branschen menar på att YouTube urholkar branschen, och därför vill man att man ska ge samma ersättningar som Spotify gör. Typ. Då hör till saken den att i stort sett alla avtal innan den digitala eran innehöll en klausul som säger att man delar på ersättningen från videoexploatering 50-50. Okej? Och då frågar man sig, har ju agerat till exempel Universal Music då, som är störst i Sverige här. Hur tycker de att det ska vara då? Tycker de att det ska vara en 50-50-del? Tycker de att man ska ära de här gamla kontrakten? Nej, det vill de inte. Och det här har jag haft en dialog med dem kring, så jag vet var de står i den här frågan. De anser att det är lika med streaming, det vill säga så det ska vara 10% på netto istället för den här splitten då. Och så har man gjort i vissa fall tilläggsavtal vad gäller gamla inspelningar, där man erbjuder 20-25% royalty för videoexploatering. Man liksom har lurat artisterna att skriva på nya avtal där de själva verket förlorar halva intäkten. Okej. Okay. Allt det här är gjort utan någon dialog, och det är det min huvudpoäng är. Man har inte någonstans diskuterat, velat från branschens sida diskutera och hitta en rimlig modell för ersättningar.
Utan man har gjort egna tolkningar på hur det ska vara och så har man bara kört på det. Och slutsatsen blir då en musikbransch som ensidigt satt villkor utan att föra en dialog om att säkerställa rimliga ersättningsnivåer för artister och musiker. Det är liksom min huvudpunkt i det här. Och att kräver det lagstiftning då i det läget? Det är det som är frågan och det kommer väl följa en diskussion här. Yes. Tack för mig. Tack. Du kan byta plats med Janne. Då har vi fått lite faktabakgrund utifrån hur Musikerförbundet uppfattar situationen och både den juridiska situationen och också vad det får för konsekvenser rent ekonomiskt. Då tänkte jag att vi skulle följa upp det med lite frågor om hur vad ni ser för konsekvenser kring det här. Så att Jan Granvik, förbundsordförande med Musikerförbundet. Ja. Ja, Per berättade om sina bröder. Du är också musiker i grunden. Ja, absolut, jag spelar gitarr i 20 år på heltid. Så att, jag vet vad det innebär att göra det jobbet. Precis. Rocker, eller hur? Jajamän. Fast jag utbildar på klassisk gitarr. Men det... Ja, precis. Ja. Men det här någonstans, när vi pratar om det här, så de här faktabakgrunden och ersättningssiffrorna, någonstans så kommer det ju ner till att återupprepat här att den här dialogen som ni skulle velat ha inte har blivit. Och för mig så kommer det utifrån när man börjar diskutera med det, jag blir ju rätt förvånad, ni borde ju vara ömsesidigt beroende av varandra. Alltså på sikt. Va? Varför har man den här dialogen inte blivit av eller brutit ihop? Eller hur har man hamnat? Ja, det är klart, det kan man ju fundera över. Ja. Och man kan ha många olika teser runt det. Va? En tes är ju naturligtvis att de här bolagen styrs och ägs, de är globala. Mm. Och de har affärsmässiga intressen som så att säga är internationella och de har tagit strategiska beslut på den nivån. Så frågan är hur mycket egentligen som styrs från Sverige. Det är lite svårt att bedöma och veta. Va? Men vi kan ju bara konstatera det att det är affärsmässiga bolag som inte har eller tar något ansvar över musikbranschen utifrån musikaspekten eller kulturaspekten och utvecklingen av densamma. Utan det här handlar ju om att göra vinsten. För er så, där vi diskuterade innan, sa du också att det här är ju i praktiken ställer ju hela idén om att vara parter på en marknad, en arbetsmarknad på ända lite grann. Alltså, ja, precis. Vi är ju nu här i LO-huset dessutom, där man kan se den svenska modellen som ju vi alla tycker är viktig att jobba mot. Och vilket innebär att vi har två parter som är någorlunda jämbördiga och kan förhandla för att hitta en balans och rimliga villkor på hela arbetsmarknaden. I musikbranschen så finns inte de förutsättningarna, utan vi har också så oerhört starka parter som i förhållande till en enskild artist och musiker ju har ett balansläge som är helt oproportionerligt. Och även med små organisationer som vi företräder har ju otroligt svårt att hitta någon slags balans i en förhandlingssituation, utan vi får ju försöka åstadkomma det vi kan. Man har ju på arbetsmarknaden i övrigt strejken som det yttersta vapnet. Det fungerar ju inte så hos oss. Så att vi har en situation som så att säga, det är lite underligt det där när vi säger vi tror på den svenska modellen, men i vår bransch fungerar inte den. Nej, och då, för det är den frågan man ställer sig. Ni lyfter ju ändå frågan om man inte måste se över lagstiftningen därför att den ena parten inte vill riktigt medverka i den här dialogen. Normalt vill man ju inte ha in politiken i de här frågorna. Nej, utan parterna vill sköta det själv. Ja, det måste ha varit ett stort steg för er också egentligen att börja gå in och peta med lagstiftningen. Absolut, ja. så blir det. Nu är det så att säga, vår lösning är ju att vi föreslår en oavvislig ersättningsrätt, så vi är inte inne i arbetsmarknadspolitiken. Nej. På det viset. Vad innebär det, den här oavvisliga ersättningsrätten? Ja, alltså det ska ju utgå en fast, alltså en oavvislig ersättningsrätt som inte går att förhandla bort från de digitala plattformarna när musiken används, som ska samlas in av våra upphovsrättssällskap för att fördelas ut till musiker och artister den vägen. Ja, och sen får man sätta nivån på ersättningen. Det blir det. Det blir en förhandling. Och kan man inte göra det så får domstolen till slut slå fast vad som gäller. Ja, som man gör med när parter inte lyckas. Exakt, annars. Ja. Precis. Okej, och så det betyder att ni vill ha ett lagstift om det. Och som jag tolkar, det betyder också att då ska det gälla oavsett vilken teknik vi får i framtiden. Va? Ja, det ska ju vara teknikoberoende naturligtvis. Det här måste man ju hitta en form för. Men vi tror ju och tycker ju att vårt förslag inrymmer det. Alltså att det är teknikoberoende lagstiftning såklart. Vi kan ju inte hålla på att stifta nya lagar efter 10 år igen om det
Men ändå så här, ser ni positivt på den här förändringen, alltså mot streaming och den typen av tillgänglighet? Ja, det är ju en fantastisk tjänst för konsumenten, absolut. Och vi vill få ut musik. Vi har ju intressen av, gemensamma intressen i det hela, i hela branschen naturligtvis. Att vi vill skapa bra musik, vi vill få ut den till konsumenterna på ett effektivt och bra sätt. Det här uppfyller ju alla de normerna, kan man säga. Men själva ersättningsmodellen och hur transparensen i systemet, och ja, det finns många olika saker. Nu har vi hållit på i 10 år med att försökt få balans på det här, men vi har konstaterat att det här går inte. Det kommer inte att fungera, så att säga, via partsförhållanden. Och som jag tolkar det, du märker med din presentation också att så här, det här är det jag tror att det är fördelat. Så här tror jag. Det här är de indikationer jag har. Det låter ju som att det finns en, alltså en brist på transparens här, på information. Det är komplicerade system, och även bolagen själv har ju svårt, har haft nu under 10 års tid, det har väl blivit bättre på sikt, men svårt att, så att säga, få koll på det. Det är ju mikrotransaktioner, så det är väldigt många sådana. Men det är också en vilja, och den här branschen har alltid varit sån att det finns, så att säga, svårgenomträngligt. Även i den gamla världen, analoga världen, var ju de här så kallade royalty-avräkningarna på skivförsäljning väldigt svåra att förstå. Nu är det värre än någonsin, det är väldigt, väldigt svårt att förstå vad det är för lönespecifikation du får ut. Nej, för jag tänker så, jag som konsument, jag har ju så många andra, jag har ju Spotify Premium och betalar min avgift varje månad och tänker ju ändå själv, jag till och med faktiskt själv givit ut en singel på Spotify, det blir inga miljoner lyssningar kan jag säga, men någonstans så tycker man det är kul att sitta och räkna av så här många lyssningar vi har fått ändå, och så tror jag att de flesta av oss också tänker som konsumenter, jag tänker nog så att ja, men jag klickar och lägger till mig på min playlist, så liksom gynnar jag den artisten som jag gillar, jag liksom styr, jag styr pengaflödet precis som jag valde att köpa den här skivan eller så, men det ni säger, som jag läser det, är att nej, men det, du som konsument styr inte alls över vem som får de här pengarna. Nej, så är det. Det går inte till den här. Det är inte alls säkert att göra det. Det finns olika algoritmer i det här som styr det hela. Så att det där vet fåglarna hur man ska få reda på. Och att artisten inte själv heller kan förstå det. Nej, det är svårt att förstå. Mycket svårt att förstå. Svårt. Ja. Sen kan man också säga så här, det är väldigt svårt att komma upp i 1 miljon lyssningar på en låt. Det kan vem som helst inse. 1 miljon lyssningar, 6 000 kronor. Vi försöker kämpa oss över 1 000 på den ena låten. Ja, kommer du upp i 2 miljoner lyssningar, du fördubblar det. Ja, då får du hela 12 000 kronor, det är fantastiskt. Nej, men alltså det är ett system som någonstans haltar. Men det här då, Sverige, ni sa 95-98% här för mig du sa, ungefär i streaming i Sverige. Var det så lågt som 2-3% i Japan? Det är liksom, å andra sidan, jag har varit där i de här femvånings skivaffärerna även fortfarande i Tokyo. De är ju kvar, va? Men som jag tagit, då ligger ju Sverige långt framme. Hur tittar resten av världen, era branschkollegor i andra musikerförbund, andra sidan, hur tittar man på Sverige? Sverige är ju i framkant naturligtvis, vi är ett framgångs, man pratar svenska musikundet i Sverige, men man naturligtvis har ju noterat att Sverige är det tredje största exportlandet av musik i världen efter då USA och England. Så det är ju de här parametrarna gör ju att vi har en mycket, alltså vi sitter i framsätet och hela världen tittar på vad som händer i Sverige naturligtvis. Dessutom har vi utvecklingen av svenska företag som är i sig jättebra, Spotify till exempel, som ju är en bra tjänst för konsumenterna. Vi har ingen kritik mot det. Vi pratar om fördelningen av ersättningarna som emanerar i det. Vi pratar om, bara för att vara tydlig i det. Vi har andra saker som har hänt i Sverige. Vi har utvecklingen av Piratpartiet, illegal fildelning, vi har Pirate Bay. Alla de här bitarna har ju på något sätt haft sitt ursprung i Sverige. Allt det här sammantaget gör ju att vi får en väldigt framskjuten position i alla sådana här typer av diskussioner. Alla tittar på vad händer här. Vad lagstiftarna gör, absolut, vad förlagen gör. Vad bolagen gör, vad lagstiftningen gör, hur domstolsprocesserna, vad som händer där. Alla har ögonen på oss här. Och undrar, vad ska vi göra nu? Vad kommer hända med svenska musikundet? Vad kommer hända med artisten om man ändå inte liksom kommer till en dialog och kan hitta en lösning? Vad kommer det? Ja, det är klart att det kommer att urholka hela musik, svenska musikundet. Det är klart att vi monterar ju ner alltihopa till slut om inte vi kan hitta en lösning på det här. Och jag är övertygad att vi kommer att göra det så småningom, naturligtvis. Och vi menar att vi måste ha hjälp av lagstiftaren, politiken i det här. Men det är klart att det här är ju mycket svårt för framtida nya unga musiker att hitta en rimlig väg att försörja sig. Vi pratar inte bara, alltså vi ska komma ihåg också att man får lätt för sig att vi pratar om de stora stjärnorna som har liksom,
de tjänar naturligtvis bra, de har andra typer av intäkter, men vi kommer ju inte att kunna producera musik som har den framgången ut i världen om inte vi har en återväxt hela tiden som så att säga, vi kan fånga upp nya. Det fungerar precis som i fotboll eller ishockey, vad som helst. Vi måste ha en bredd på det här för att det här ska fungera i slutändan. Vad är det för typ av lagstiftning ni ser framför er då? Nej, men det är ju det här vi pratar om här nu. Det är ju en förstärkt upphovsrättslagstiftning som handlar om en oavvislig ersättningsrätt. Den ska inte gå att förhandla bort. Det är ju det som är hela grejen. Va? Så fort det går att förhandla om någonting som vi har fått, så har man krävt att få de rättigheterna från motpartens sida direkt utan någon vidare kompensation. Det hände i den här on-demand-frågan exempelvis som Per föreslog. 2005 förstärktes lagstiftningen i den delen att vi fick på europeisk nivå den här on-demand-rätten som en egen rättighet från politiken, vilket var jättebra. Men bolagen tog den för givet, de menar att de har den redan, eller så kräver de den i vissa fall utan någon extra kompensation för. Så att det är en och det var en EU-lagstiftning. Ser ni framför främst i första hand en nationell lagstiftning? Det finns ju något motsvarande i Spanien, även om det kanske inte verkar fungera riktigt. Men är det nationellt eller känner ni att det måste vara en EU-lagstiftning? Vilken nivå tror ni att den behöver? Ja, den är ju precis i Spanien när du inte testar. Där pratar man ju om en rimlig kompensation, en rimlig ersättning. Alltså det är ju den här typen av lagstiftning är ju förskjuten till EU. Naturligtvis, det vore ju bra om man kunde hitta något sätt att stärka vår ställning i nationell lagstiftning om det är möjligt. Vi har inget förslag på det just nu i alla fall, utan i takt med att den digitala agendan nu har också lyft upp de här upphovsrättsliga frågorna på EU-nivå för diskussion i politiken, så menar vi att den svenska positionen i politiken måste vara att föra in de här ingredienserna, att stärka möjligheterna till ersättning via en sån här oavvislig ersättning via EU. Exakt. Men och så när jag läst om den digitala agendan, det utvecklingsarbete i EU, så känns det som att just musik och de här delarna, det verkar inte riktigt finnas komma med i diskussionen riktigt, men det är andra delar. Vi ska komma ihåg att det finns ju som sagt globala företag som motparter som har enorma muskler i frågan om lobby i Bryssel. Det är ju inte så att våra motparter sitter tysta där och inte liksom för fram sin argumentation. De vill ju naturligtvis inte ha någon sån här lagstiftning. Okej, så ni upplever ett motarbetande? De är inte intresserade av någon oavvislig ersättningsrätt, utan de vill ju ha allting förhandlingsbart, vilket ju resulterar i den här situationen. Jag förstår. Då ska vi röra oss vidare. Tack Janne så länge. Du återkommer om ett litet tag. Då har vi förhört i alla fall de här två delarna, liksom faktaunderlag från Musikförbundet och hur man uppfattar positionen. Och då tänkte vi skulle höra hur två riksdagspartierna i alla fall resonerar kring frågan. Så att, välkommen upp Per-Arne Håkansson, riksdagsledamot för Socialdemokraterna, och Jörgen Warborn, uttalar jag rätt? Ja. Från Moderaterna. Jag höll på att säga Vadsborn hela tiden, för jag har en kompis som heter Vadsborn. Skärpa till mig. Och ni båda sitter i näringsutskottet. Och jag tror att en del tänker sig att ja, men det här är väl en kulturpolitisk fråga. Eller så. Men just eftersom det handlar om de här ersättningsrätterna och regleringen, så hamnar det på ert utskottsbord, om jag har förstått rätt, i huvudsak. Sen kan det ibland säkert finnas detaljer som hamnar någonstans. Men jag tänkte helt enkelt att be er båda två, nu, från det ni har hört, så att säga, vad är er reflektion över det? Vi kan börja med dig, Per-Arne. Ja, reflektionen är ju den att här, precis som har beskrivits, så har ju så att säga den modell som gäller nu inte räckt till för att nå ut till att de som gör jobbet verkligen får den ersättning som de är berättigade till. Ja. Och man kan ju säga att sådan är situationen i en marknadsekonomi, och det är så att säga baksidan, kan man säga, av många framgångar som vi uppnår på det här området. Men jag förstår ju att Musikerförbundet tar ton i den här frågan och försöker agera kraftfullt, för att det känns verkligen angeläget att göra det. Sen inser jag också att det finns en problematik i och med att det här är en fråga som går utanför det nationella området. Det finns dimensioner som gör att det är på europeisk och världsnivå som detta kan, som man får jobba med det. Men det är klart att någon måste ju ta steget och gå vidare och agera för musikerna och artisternas möjligheter att försörja sig. Och det har vi ju en möjlighet att göra. Ja. Genom denna debatt och genom att ta fasta på det som sägs här och jobba vidare med de frågorna, som jag ser det. Jörgen, vad är din reflektion när du hör den här
Jo, jag har jobbat med de här frågorna i drygt ett år nu, och just den här frågan är jag uppmärksammad på ganska sent, får jag säga. Det var någon gång i våras som jag fick information runt detta. Det jag hårdast har fokuserat på, det har varit piracy-frågan, och det har jag gjort just i syfte att säkerställa att det kommer pengar till musiker och till kulturarbetare i alla olika branscher som drabbas av piracy, kan man väl säga. Så min bottenplatta och utgångspunkt i detta är att säkerställa att pengarna kommer till både kreatörerna, men jag ska säga bolagen också. Det är synd att det inte är någon företrädare för bolagen, för det har varit ganska nyttigt att höra båda sidor. Och det tror jag både jag och Per-Arne också har ett behov av att göra innan vi sätter ner foten så småningom. Som du nämnde mycket riktigt, just de här frågorna om immaterialrätten, den ligger just på näringsutskottet, medan det är ju flera andra utskott och departement som berörs av detta, inte minst justitieutskott och kulturutskott naturligtvis. Och här tror jag vi måste prata ihop oss mycket bättre för att få ihop det här. Jag kan väl redan nu säga att jag är lite tveksam till en svensk lagstiftning på det här området. Ska man reglera det, så tror jag, givet att branschen är gränsöverskridande, så tror jag att det bör hamna på EU-nivå. Mm. Och där, det är nog riktigt som du säger, att i den digitala agendan, de skrivningarna, är det nog riktigt att där finns det inte så mycket runt det. Men man håller ju på att göra inom EU också en översyn av att just modernisera upphovsrätten. Och där finns det skrivningar runt de här sakerna. Och det är ju någonting som kommissionen började med i december, tror jag det var. Och det är ett arbete som pågår nu. Så det blir väldigt spännande att följa. Och jag, för att på något sätt återta en annan bottenplatta, jag har ju flera gånger sagt att jag tycker att vi måste verka för att inte bara värna utan också stärka upphovsrätten. Och sen exakt hur vi gör det i den diskussionen, det får vi återkomma till. Vad känner du, Per-Arne? Är det på EU-nivå vi bör lägga oss? Delar du den bilden att det är svårt att göra nationell lagstiftning? Ja, både och. Alltså. Jag kan ju, om man nu ska tala om den svenska modellen, så ligger den ju till grund för att vi har kollektivavtal och man hittar lösningar mellan arbetsgivare och arbetstagare. Och man kommer överens om spelreglerna. Och det kan man ju säga att det hade man ju gjort här från början. Och sen kringgår man då dessa när det kommer ny teknik och nya saker som man och hittar då vägar som man säger att det gäller inte här, utan nu kan man hitta andra vägar. Och det är klart att det är ju stora, starka multinationella företag som ju har möjligheter att hitta de här vägarna. Och där står ju den enskilde musikern och artisten ganska ensam. Mm. Och jag är nog inne på att vi behöver stärka, alltså vi behöver hitta vägar framåt för att stärka den enskildes roll här. Men jag inser också svårigheterna att få till lag här. Jag tror att kanske den kollektiva rättighetsförvaltning som vi nu jobbar med och som läggs fram här i höst, även om detta inte berörs riktigt här, så syftar den ju ändå till att vi ska ta ett starkare grepp om de här frågorna. Det är ett EU-direktiv, vi implementerar det i Sverige och vi får genom Patent- och registreringsverket en myndighet som ska så att säga följa detta och kunna agera. Och jag tror kanske att det kan underlätta för den enskilde medborgaren och den enskilde utövaren att försöka förstå och ta sig fram i systemet. Men om man tänker så här, om vi flyttar lite till närliggande kulturpolitiken i alla fall, alltså, du säger också att du vill säkerställa att artisten verkar få betalt. För jag ser ju att det här är en konsekvens, det kan bli en konsekvens både för faktiskt en stark svensk industri, om man kallar musikindustri en bransch, där vi är världsledande på många sätt, både exportör i pengar räknat, men också att det ger mycket en bild av Sverige också, att vi är Spotify allt det här. Men hur ser ni på det att Sverige är ett föredöme eller blir liksom en template som andra länder faktiskt tittar på? Känner ni ett ansvar för den bilden så att säga? Ja, men låt mig först gå in på den här frågan om det ska vara svensk eller EU. Ja. Ett EU-grepp runt frågan. För jag tyckte att, som Per-Arne sa och började
ta in det här kollektiv rättighetsförvaltning, det direktivet som vi nu ska implementera i svensk lag. Men det är ett utmärkt exempel på att ja, men svensk lag kommer inte göra jobbet att förändra det här i Sverige. Och också som du säger, vi är en förebild utåt i andra länder och mycket och exportunder och så vidare. Ja, men det är självklart, då måste vi ha de internationella lagarna som kommer styra detta. Vi kan inte lösa det här hemma. Men jag tycker det är bra att de här domstolsprocesserna är igång. För det, och det tror jag också att man måste... Det är bra att ni för dem. För vill inte bolagen träffa er i möten och avtal, ja, men då är det någon annan part som måste vara med och avgöra de ärendena. Och det är så det måste fungera, så att säga. Sen när de är förda i mål och finns det en diskrepans mellan hur vi har det i Sverige och hur man har det i andra länder, ja, då ska vi föra den diskussionen inom EU-ramen, tycker jag. Har ni en diskussion med parlamentariker? Har ni själva parlamentariska eller diskussion med parlamentariker i andra länder om de här frågorna, eller är det enbart en regeringsfråga som ni ser det? Nej, det förekommer ju en diskussion om upphovsrätten och upphovsrättens ställning i EU och i EU och i Sverige, får jag säga, för den är ju också utmanad och hotad i Sverige i högsta grad. Så det förekommer diskussion, absolut. Och vi från den sida jag företräder, socialdemokratin, vi är ju för att vi ska stärka upphovsrätten. Och vi ska stärka den enskilde utövarens möjligheter att få en skälig ersättning för det man producerar. Så det är ju utgångspunkten. Och sen kan jag ju tycka att det är ju uppseendeväckande att det inte har varit någon dialog i de här frågorna. För även om det i detta fallet, som jag förstår, inte handlar om anställningsförhållanden, för det är väl kanske enskilda entreprenörer, artisterna som tar jobb och inte är fast anställda. Och då kan man säga, då gäller ju inte i det fallet medbestämmandelagen, men i näringslivet i övrigt så hade det ju varit självklart att ha det informationsutbytet utifrån medbestämmandelagens häng. Och det borde ju av anständighet vara så även här, eftersom man är beroende av inkomsterna som kommer ut av det. Sen har jag reflekterat mycket just där att politiker, jag förstår det verkligen, jag tror att det till och med är viktigt att politiker vågar prata direkt med nya tjänsteproducenter och använda exempel. Så. Hur ser ni på det att politiker ändå behöver då diskutera Spotify eller använda som exempel eller företag? Är det lätt att kliva in i den lådan och göra sig delvis liksom policyberoende av några av de här entreprenörerna eller företagen? De är ju jätteviktiga för Sverige. Men man gör ju sig inte beroende av dem på det sättet. Men självklart måste man ju diskutera med dem och alla typer av företagare i Sverige och få liksom interiörer från deras vardagsproblem och så. Jag kan själv, bara min reflektion jag har läst på liksom, vilka som skriver, som man tar också Damberg i sista tiden, väldigt mycket kramande av just Spotify, en viss man delar ut exportpris och så. Då plötsligt så är man ju, även om man kanske inte vill det, så är det ju lätt att man kliver in och uppfattas som att man tar ställning för en part i någonting som är en ganska kanske infekterad fråga i en bransch. Hur ser ni på det? Jag tycker själv att det är liksom ett dilemma i alla fall. Att våga prata om industrin och flytta fram den så viktigt och ändå inte. Nej, jag vet inte. Alltså, nu är vi ju här och pratar med er. Och kommer det vara till vår nackdel att vi står på scen samtidigt med Per här framöver? Jag tror inte det. Jag hoppas inte det. Nej. Utan det är ju liksom, det är så demokratin fungerar. Vi lyssnar, vi funderar, vi formulerar tillsammans med alla olika parter, kanske förslag på lösningar som kan bli lagstiftning eller hitta en annan lösning. Mm. Så jag tror inte man ska... Alltså jag kritiserar Damberg för många saker, men kanske inte just för den. Nej. Hur ser ni på den, på er ansvar att just vara i mitten av den här dialogen? Känner ni själva att ni liksom har ett ansvar att diskutera tillsammans med parterna, eller vill ni mer vänta in deras gemensamma dialoger och lösning först? Var vill ni vara i den här diskussionen? Nej, alltså det är ju klart att det finns ett ansvar för hur ett system och ett samhällssystem fungerar. Det kan vi ju inte, så att säga, låta någon annan ta ansvar. Nej. I alla fall inte för min del, som jag tror på politikens möjligheter. Och det är självklart att vi ska kunna så mycket som möjligt åstadkomma resultat genom politiska beslut.
Sen innebär det också att vi lever i en omvärld och vi lever i ett samhälle där vi behöver ta hänsyn till hur situationen är, och det råder en marknadsekonomi. Och vi bör ju också se det ur konsumentsynpunkt. Vi är alla användare i en digitaliserad värld. Och man kan fundera ibland över vad har vi för roller som enskilda medborgare också. Och vad har vi för roller i vår ställning att försöka driva opinion och sprida kunskap på det sätt som känns rätt. Det är kanske mer långsiktigt, men där kan vi ju hänvisa till att kulturministern tagit initiativ till rundabordssamtal just kring upphovsrätten med en hel del aktörer i samhället. Det syftet är kanske inte i första hand att hitta fram till lagstiftning, men i alla fall till att skapa en allmän kunskap kring det. Det sker ju parallellt med att vi nu förstärker upphovsrätten. Om det sen inte innebär tillräckligt stark för enskilda musiker, så tycker jag det är definitivt värt att titta på det förslag som har lagts fram här framöver, så att säga. Hur ser du på din roll i det här? Var ska politiken vara i den här diskussionen? Ja, vi ska vara just här. Just här. Vi ska vara just här och lyssna på er och även lyssna på Spotify och alla andra i branschen och försöka förstå och försöka, precis som jag sa innan, tillsammans med er skapa lösningar. Mm. Vi har ju jag försöker att hitta nyansskillnaden i vad jag och Per-Arne säger, så att säga, och det är ju, du verkar driva lite mer lagstiftning biten i Sverige och jag kanske är lite mer återhållsam på det. Men ni har inte lagt några sådana förslag hittills. Och om ni funderar på det, hur skulle det se ut? Har ni kommit så långt i de processerna? Jag har inte heller sett någon lagstiftningsförslag från någon egentligen. Så att jag har ju haft en reflektion kring den information vi har fått här idag och funderat kring hur vi ska kunna gå vidare. Och jag tycker det är viktigt att vi liksom, att det blir en bred diskussion och en folklig förankring i den här frågan. För jag tror att Musikerförbundet har agerat ganska ensamt i det här sammanhanget. Och Musikerförbundet är ju inte som en hel del andra fackliga organisationer här så väldigt starka så att man kan samla på en stor arbetsplats. Utan det handlar ju om enskilda entreprenörer som jobbar i sina lokaler. Och det är inte lika lätt att samlas. Jag tycker Musikerförbundet har gjort en jätteinsats här. Right. Kring detta. Sen förstår jag att det behövs draghjälp, och det är därför som det förs fram idag. Ja. Tiden rinner alltid iväg. Ett ögonblick. Så Janne, kom upp scenen igen. Jag tänker, om du hoppar över så kan ni samsas vid det bordet där. Så kan Janne få bordet i mitten. Jag tänkte mest bara att ändå försöka ge det så här. När du hör de här två diskutera, vad är din reflektion av var de lägger sig i diskussionen någonstans? Det är ändå kanske första tillfället för att verkligen få igång en dialog också. Absolut, nu har jag ju pratat med Per-Arne tidigare, va? Så att vi har väl viss inblick i var politiken står i vissa frågor. Men jag är väldigt positivt att man uppmärksammar de här frågorna och att man väljer från politikens sida att ta en diskussion och inse att det här behövs, så att säga, ett påseende från politiken och titta över vad kan man göra så att musiker och artister får en rimlig ersättning. Det är ändå det ska landa ner i. Det måste vara en rimlig i systemet. Det är ett samhällsbygge i någon mån, om man säger så, eller en del av ett samhällsbygge. Och att det finns en vilja hos politiken att hitta en modell som emanerar ner i att man får en rimlig skälig ersättning för sitt arbete. Du ställer frågan. Ja, precis. Får jag ställa en fråga tillbaka? Gör det, för jag tänker, du ställer frågan där med lagstiftning och lite nivåer. Ja, för jag tänkte säga att dels skulle jag vilja höra resonemang om hur ni tar ställning runt det svenska kontra det europeiska, hur ni har resonerat där och om ni har tagit ställning. Och det andra är, jag måste läsa innantill här nu vad jag skrev och du sa här. Du sa oavvislig ersättningsrätt, så var terminologin alltså. I grund och botten har jag ingenting emot liksom den principen. Frågan är, skulle det lösa uppgiften? För som jag förstod det idag så ska man ju ändå förhandla om ersättningsnivåerna i nästa skede då. Och idag så får ju man ändå ersättning, trots att det är för lite ersättning, så får man ju ersättning. Hur skulle man med den typen av avstickning, så att säga, lösa frågan? Ja, alltså du löser frågan så långt att du kan säkerställa att det utgår en rimlig ersättning.
som man samlar in. Exempelvis STIM har ju en sån modell, om man nu säger det, välbekant. Mm. Alltså du har en exklusiv rättighet du måste betala för. Vi vill ju åt en liknande modell där vi säger att vår collecting society på musikartistsidan, Sami då, ska kunna samla in via lagstiftningen även från digitala plattformar. Just och det säkerställer ju då att musiker och artister får någon slags ersättning. Sen fråntar ju inte det att, så att säga, artistavtalen kommer ju att finnas kvar, alltså med ersättningar. Och där, det är en annan fråga i sig, men det var det Per visade på, att där har man rundat avtalen och de är orimligt låga ersättningar på den delen. Men det är liksom två ben. Vi behöver ett komplementerande system här, om man säger så. Och det är där jag, ni menar att där skulle lagstiftningen kunna liksom klara ut en av delarna som också gör det teknikoberoende i framtiden. För det som EU-kommissionen pratar om, det är ju, jag tror de använder begreppet balanserad ersättning. Det vill säga, det innefattar ju detta i sådana fall och är ju teknikneutralt och skulle ju gälla för allt. Precis. Sen är det är ju liksom, när vi pratar om de här domstolsprocesserna också, nu får hitta balans, för det är ju väldigt svårt för en liten organisation som Musikerförbundet att gå i clinch med stora globala företag. Alltså det måste man ju förstå. Och att vi ska liksom hamna i en sån situation, det är för att lösa de här problemen, att skapa balans, det är inte rimligt på sikt. Nej, och som jag förstod också, handlade det ju om att, jag tror att Per-Arne tog upp det att det inte är direkt ett anställningsförhållande, utan att man som enskild artist ska förhandla med bolaget. Det gör ju att det är lite annorlunda. Ja. Vi hjälper ju många musiker och artister att förhandla mot bolag, men det är ju väldigt svårt att, så att säga, hitta en rimlig balans i det här. Hur skulle ni önska att politiken diskuterar med er om frågan? Förutom att vi står här, men finns det liksom, på vilka arenor skulle man behöva ha den här diskussionen för att komma längre i gemensam förståelse? Ja, jag kanske inte rätt man att svara på det. Det vet jag inte. Kanske politiken vet själv hur man gör, men det är ju det vi säger. Vi behöver hjälp, det är det vi säger. Vi kan inte reglera det här själva. Vi måste ha hjälp av politiken, annars kommer inte det här att fungera. Mm. Hur ser du på det, Per-Arne? Jag inser ju situationen, så att säga, och kan konstatera att så är det. Det man funderar över är ju att det är ju inte fel att hitta stöd för, alltså det finns liknande organisationer i andra länder också där man gemensamt kan jobba för att trycka på så att det blir en starkare opinionsbildning kring det hela. Och sen att man fortsätter ha en dialog mellan politik och fackliga organisationer och samhälle och så att vi förstår varandras situationer. Då utgår jag ifrån, vill jag säga, att vi hittar vägar framåt allt eftersom. Så har vi ju byggt upp den svenska modellen genom åren, och så får vi jobba också med den svenska modellen framöver. Men den är ju ständig förändring den också, självklart, så vi får hitta vägar framåt. Jörgen, du gissar också. Ja, vi har ju ett förslag från Moderaternas sida att vi ska ta fram en nationell strategi för de kulturella och kreativa näringarna. Och det fanns ju en handlingsplan som togs beslut om 2009 och som nu egentligen har löpt ut. Vi har beslutat i näringsutskottet att vi ska utvärdera den där. När den utvärderingen kommer, då tycker jag det vore ett utmärkt tillfälle att ta avstamp in i en nationell strategi. Och då finns det ju, innan dess också, men då framförallt finns det ju stora möjligheter att sätta oss ner med alla branscher, politik och branscher och de myndigheter. För det sa vi ju inledningsvis också, den här frågan ligger politiskt på olika departement och utskott. Den ligger utspridd på massa olika myndigheter. Och så är det ju ett stort härlig bukett av massa utövare, så att säga. Och tänk om vi kunde hitta en strategi som pekar ut liksom riktningen tillsammans, vad vi kan göra för att stärka kulturarbetare i detta. När kommer den här utvärderingen? I tid? Den kommer under våren. Under våren, okej. Okay. Delrapporten kan vi säga. Den kommer starta i höst och det kommer vara någon person som jobbar med det här i 6, 7, 8 månader på heltid egentligen och utvärderar. Och sen tar vi nästa steg därefter. Så i nästa år i Almedalen, då kan vi ha diskussion om den utvärderingen. Det blir jättekul. Det är jättebra uppföljning. Ja. Vi närmar oss slutet på tiden, det går fort. Utifrån diskussionen som ändå varit, vad tar ni mer härifrån? Vad är det första ni känner att efter semestern, då är det här jag tänker, det här tänker jag börja med. Det här var en ny insikt för mig eller en ny sak. Ny insikt. Alltså man kan väl säga så här, kampen går vidare ständigt för ökade rätt för enskilda människor att utvecklas. Var det någonting nytt i informationen som du inte kände att det var? Flyttade dina tankar en sträcka? Ja, det var det ju.
procentsatserna och så var ju intressant att ta del av naturligtvis. Ja. Och också den... jag kände nog att det fanns en stor besvikelse över den här uteblivna dialogen. Och det tror jag i och för sig inte att man långsiktigt vinner med att försöka glida ännu mer isär, utan det gäller nog att vi hittar vägar framåt där vi kan ha en bra dialog och försöka få de som har resurserna och pengarna i detta fallet att intressera sig för den dialogen. Ja. Jag tror det är att jobba i den gemensamma bästa. Mm. Jörg, vad tar du med dig från den här diskussionen? Eller? Ja, men det var jättemycket ny information och nyttig information. Som jag sa, Annika uppmärksammade mig på detta i våras någon gång. Och jag ska ta en funderare igen runt det här med lagstiftningsbiten och hur man ska göra det. Jag har väl tänkt att försöka att träffa någon från den andra sidan också, så att säga. För det är ju intressant att få deras argumentation och så. Sen blir det spännande att vänta på den domstolsprocessen som löper ut. Jag känner att man måste nästan göra det i det här fallet. Och sen slutligen så är det ju det här meddelandet från kommissionen och hur de jobbar vidare med en modernare upphovsrätt. Att driva på med de åsikterna som kan gynna musiker så att man kan leva på sitt arbete. Och bara så att vi kontrollerade innan att den här domen kommer att överklagas, så förstod jag. Den inte gjorde det, men det kommer att överklagas, så att vi kommer få en... Ja, så vi väntar. Och hur förväntar man sig tid? Det kommer ta ett bra tag innan den avgörs förstås. Ett par år i alla fall. Om den ens kommer upp. Ja, om den ens kommer upp. Ja. Vad tar du med dig från diskussionen? Jag tar med mig att det är väldigt bra och intressant att politiken vill vara med i de här diskussionerna, och väldigt viktigt. Och jag inser också att vi måste fortsätta att informera och ha möten med politiken och vara mycket mer närvarande. Det är naturligtvis en utmaning för oss, och det ska vi fortsätta att jobba med och ta. Sen vill jag passa på att säga att grammofonbolagens företrädare IFPI, har deras organisation, har varit inbjuden att komma hit också, och väldigt sent meddelat att de inte kommer, på tal om svårigheten att ha dialog. Ja, väldigt besvärlig situation vi hamnar i när man inte kan debattera på det här sättet heller. Och vi vill också att motparten ska vara här, bara så att alla har klart för sig det. Så det är inte något annat, om man säger så. Nej, men det är en viktig fråga, det är en svår fråga, och den är pedagogiskt svår att förklara. Så att vi jag tror att när man förstår och får inblick i den situation vi är i, så tror jag att man ser orimligheten i det hela. Ja, jag ställer ju frågan, men det är väl okej att bolagen tjänar pengar? Absolut. Det var inte vi vill att de ska frågan. Nej, vi vill att de ska tjäna pengar. För ni behöver dem. Ja, behöver, absolut. Man måste kunna tjäna pengar. Man gör risker och gör ett jobb i en affärsverksamhet. Absolut, det måste man kunna göra. Ja. Då får jag tacka för oss. Tack så mycket. Jag hoppas att vi kör då en uppföljning nästa år. Jag ser redan fram emot den. Vi har liksom en utredning att utgå ifrån som har dykt lite vidare. Då har ni kommit vidare i er gemensamma dialog också. Tack så mycket. Klockan är nästan spik kvart över. Och någonstans här så vill nästa gäng få tillgång till kamerorna. Tack för att ni har kommit hit. Det går bra att mingla där borta.